Så. Kone. Nice coloration. Jag vet så längst inne bakar. 1990. 22-årig. Mm. Valle skulle ha sagt, den här hissen får gå på bolaget. Jag brukar säga, hissen är byxmyndig, nej inte byxmyndig, men myndig vill jag säga att de blir. Han skojar alltså. Okej. Okay. Så var det really nice. Oops. Det är inget farligt. Jag har flytt mellan på den här hissen, ja. Trädgårdsgatan 2C. Vanlig 90-tals KONE. Tryckte upp den nu. Ja. That's it.